Jag heter Karin Park. Under några sommarveckor reser jag runt i Dalarna och träffar artister som alla är med och bygger den musikaliska Dalakraften. Vi snackar inspiration, drivkrafter och hembygd. Och så spelar vi en massa bra musik. Jag är i Smedsbo utanför Falun och här finns det en lada som har betytt väldigt mycket för ett band som har haft stora framgångar både i Sverige och utomlands. Hanna Enlöv och Ylva Eriksson bestämde sig i unga år för att satsa på musiken tillsammans. Det gemensamma bandet Good Harvest har nu funnits i 8 år och karriären går bara uppåt. Deras gitarrbaserade amerikanska folkpop har tagit dem ut i vida världen och hem till Dalarna igen. Vi är ute vid en lada här på Kullebacken utanför, mellan Falun och Borlänge. Och just den här ladan är väldigt speciell för oss för att det var inne här som vi spelade in ett live session för 2 år sedan. Så vi bestämde oss för att spela in 2 låtar som vi tycker väldigt mycket om och göra vår egen version av det. Så det blev Joni Mitchells Woodstock och även Coldplays låt Clocks. Ska vi gå in och kolla hur det ser ut? Lätt. Då hade vi den här soffan ståendes här. Så himla fin. Framför stängda dörrar. Kom och sätt dig. Vi får se. Ja, alltså vi hade inte någon jättestor plan med det här. Det var ju mest bara för att vi ville släppa någonting i väntan på albumet. Ja, vi gjorde det för att vi älskar den låten och för att vi älskar Joni Mitchell. Alltså redan den första veckan så var det var det 1 miljon tror jag på en vecka. Wow. Det gick så fort. Vad blev liksom effekten av den här videon? Ja, dels så landade den ju i ett skivkontrakt kan man ju säga. Att det var mycket den som gav oss det. Och framförallt en helt annan och mycket större följarskara eller vad man ska säga. Och också det är en konstig känsla när man inser att någonting man gör kan vara någonting som andra faktiskt vill lyssna på. Det är en helt fantastisk känsla. Och det är ju sånt som man som artist, tänker jag, hela tiden går att tampas med på ett sätt eller ett annat. Jag hörde också något rykte om att ni hade varit i New York och spelat och att drottning Silvia var där. Eller vad var det för någonting? Ja, men det var ju precis efter sommaren. Så fick vi chans att spela på Childhood, deras välgörenhetsinsamlingsgala. Det var riktigt häftigt. Jag tror att de egentligen hade velat haft Peter Jöback. Det låter ju som en riktig vinst att få Good Harvest istället. Ja, de fick sig lite folkmusik i alla fall. Och vi har ju ganska så olika musiksmak när vi lyssnar separat. Men sen har vi ändå några specifika som är såna här, de funkar alltid. Och det naturliga när vi började spela tillsammans bara det var ju liksom både lite folkmusik men framförallt att vi hade gemensamma låtar som vi tyckte om. Och då var det ju liksom country-amerikanalåtar som kom naturligt. Vilken var den första skivan du köpte då? Kommer du ihåg det? Alltså den första skivan jag köpte var en Ace of Base-skiva. Ja. Det är ändå hyfsat. Jag tror att min första var 18s. Det är ju inte heller så himla fräsigt. Vi hade ju en spelning i Svärdsjö med Lasse Berghagen på Allsången där. Och på den konserten så var Helen Sjöholm med. Och hon är ju liksom min röstguru. Har alltid varit sedan jag var liten. Så det var liksom, bara det var så himla stort att vi skulle stå på samma scen. Och vi skulle liksom, så visade det sig att vi delar loge med henne. Och så sitter vi in i husvagnen och spelar lite grann. Och så kommer Helen in och lägger en stämma på oss. Och jag satt där och bara liksom, det här händer! Det här är liksom, det var bättre än min bucket list. Det är inte bara att jag fick hälsa på henne. Jag sjunger 3-stämmigt med Helen Sjöholm. Det var stort.
just like a comet ever rushing by, plowing through the twilight, always floating on through time. You would pull me in with just a word or two when I was so alive. You were in your darkness and I was in your grip. I've been pulled along the margin like half a sentence on your lips. So please don't say another word, 'cause I have flown away. And all the same, never could you ever, would you run along with me? Never could you ever, would you set me free? Free, would you set me free? Stripped of all the honesty that lies could ever hide, I could never really tell the truth nor find it in your eyes. And now I find I am awkwardly exposed in all the light. So I'll decide never more an endnote in whatever tale you tell. I will roam along the skyline and I'll be doing well. I'll be going, I'll be gone, I'm letting go.